Hej, Håkan heter jag. Vi här på Arena Elvisborg vill önska dig en riktigt god sommar. Vi tror att du, precis som vi, har längtat efter en varm och solig sommar. Efter en mörk, lång vinter och en högst märklig vår. Nu står vi här i ett fantastiskt soligt sommartrolletan och vi har fått en kanonstart på sommaren. Och vi vill att du tar tillvara på sommaren nu tillsammans med dina nära och kära, för det kommer vi göra. Sen hoppas vi självfallet att vi ser dig här på vårt bad i sommar och att vi ses igen till hösten fulltankade med ny energi, för det kommer vi vara här på Arena Elvisborg. Så ha nu en riktigt, riktigt god sommar och hej då så länge, så ses vi igen.